välkomna till en helt ny video här på kanal. Idag tänkte jag baka chokladbollar. Och det man behöver för att baka de chokladbollarna jag kommer göra är milkshake margarin. Man kan använda vaxsmör också, men vi använder margarin. Kakao. Strösocker. Kokos. Eller pannsocker. Man kan välja båda eller ingen av den eller vad man gillar. Man kan ha på, och det är liksom det man ska ha på. Men man kan ha massa andra saker. Man kan ha massa andra saker helt enkelt. Jag vet inte vad, men man kan säkert ha mycket annat också. Havregryn och vatten som står borta. Och såklart en bunke. Så det första man gör är att gå och tvätta händerna. Så jag ska göra där. Nu har jag gjort en typ boll. Inte så bra som jag hade tänkt. Jag har ju naglar, gelénaglar. Och då fastnar det under naglarna. Det är därför jag har plastpåsar på mig nu. Så det gick inte jättebra. Och jag hade det på mina, men det gick ju hål i dem. Nu har jag tagit fram en sked också. Där, nu har jag rullat chokladbollarna klara. Så ni får se dem nu. Så där som då ut. Det blev några på den tallriken och många här. Så nu ska vi sätta in de här två tallrikarna i kylen. Och så ska jag diska undan här. Jag ska diska skålarna. Jag ska diska denna och plocka undan de här och slänga de här. Och sen ska jag plocka undan lite där borta och diska lite. Så vi syns när jag har diskat färdigt och satt in dem i kylen. Så hörni, nu har jag äntligen diskat undan och plockat bort alla ingredienser och alla saker. Så att nu så har de varit inne i kylskåpet i typ en kvart. Men de ska vara längre, men jag är så sugen. Jag måste provsmaka en nu. Så jag har tagit en här nu med kokos på. Så vi ska smaka. Vill ni se den? Åh gud, nu får jag panik. För batteriet är dåligt på det. Men nu smakar vi. Oh my god, vad goda de var. Alltså de var krämiga och mjuka och så den här får 10 av 10. Men nu blinkar batteriet så jag är stressad, så att glöm inte att tumma upp, prenumerera, så ses vi i nästa video. Hejdå!